Blä påstår att en ökning med 100 följt av en minskning med 15 motsvarar av förändringsfaktor 1,7. Är detta sant? Motivera ditt svar. Ska vi titta. Så ökningen med 100, så 100, från 100 vi ökar med 100 till så har vi 200 och förändringsfaktor för den är ju 2. Och Sen har vi från 100 minskar vi med 15 Så har vi 85 Så är det 0,85 som är förändringsfaktor på den. Så om vi multiplicerar båda, två multiplicerar med 0,85 är lika med eh, 0. och sen har vi 16,17 Två decimaler 1,70 Jo det är sant. Så är det sant. Och för äh, motiveringen är ju den här.